Hej snissan allihopa, vi är tillbaka här nu med del 2, jag och Jakob här då. Ja! Det är fett kul ju. Ja, alltså egentligen, det är ganska kul. Ja, men okej, det är 7. Jag ska se vad det står på skylten. Color code. Oh. Ja, jag har en next color har jag här, knapp. Ja, Jakob. Jag ska gå vidare här och kolla mer. Okej, röd var det på min. Åh, nu har jag en. Ja, tryck på röd. Ja, sådär. Ja, och gå tillbaks. Och så trycker du next color. Ja. Då kollar jag här. Iron. Va? Jag har röd, gul, blå och grön har jag. Det är ett jävla iron block för mig, gör du. Okej. Okay. Next color då, kanske. Ja. Nu ser jag vad som kommer här. Vad kommer då? Gul. Okej, okay, bra. Den kan jag ta. Och sen... Gå tillbaks in igen. Va? Ska jag tillbaka? Gå tillbaks in och tryck på next color. Ja, säg next color bara. Okay. Mm. Grön. Okej, okay, bra. Iron tror jag att man ska trycka next color igen. Mm. Next color, eller? Ja. Eller? Ja. Blå. Och sen next color. Ja, jag vill inte bara ge onödan någon gång. Röd. Okej. Okay. Ah. Ja! Det där var ju coolt pussel ju. Alltså smart pussel. Mm. Ah. Vi är bara för bra alltså. Ja, vi är för bra. Det här... Oh, fuck, vad är det här för skit? Oh nej. Jag trycker på en knapp. Ja, tryck på en knapp. Okej, jag trycker också på en knapp. Nej! Vad fan? Jakob, det är vatten över hela... Kan man komma någonstans? Vänta, okej, ska jag läsa? Sorry to interrupt you. Okej, förlåt att jag avbryter mig. Wow! Det här är skitbra success alltså. Jäkla bra. Bra framsteg. Shit alltså. Fan vad dåligt jag läser. Okej. Rannar du ner under marken? Ja, vänta. Det ska läsa. Okej, han säger ingenting. Han säger bara att min klon är cool och sådär. Hörru, mina knappar gör inget. Okej, vänta, jag har en knapp här. Vad gör den? Jag har ingen aning. Hoppas den gjorde någonting för jag är instängd nu. My faith is in your hands, Fredrik. Nu. Jag tror att det var något konstigt för jag kom aldrig ner riktigt liksom. Han vägrade ju. Jag prövade ju trycka på alla knappar och jag slog mig ner istället och såg jag att det var pistons som inte verkade fungera. Wow, bla bla bla. Är det några viktiga skyltar? Ja, det är väl typ att vi ska återförenas. Ja, jag ska återförenas. Hej. Ja! I can touch you. Tryck på knappen. 1, 2, 3. Jakob, här, shit. Let there be light. That was, god, I was squatting god. Oh my god. Okej, brainless subject 1. Jag är ju dum i huvudet 1. Jag är B2. B1 och B2. Ja, jag vet. Okej, de säger bara att vi ska börja. Okej, 1, 2, 3. Hej då, Jakob. Hej då, hoppas jag. Shit, jag var rädd att det inte hände någonting, men det Jakob, gjorde det. Jakob, är det för dig också att jag... Du är fast. Alva, du är fast i blocket. Jag kan ju hoppa upp, men jag kan gå runt där. Ja, jag hoppar upp. Kom hit.
fan. Åh, kaka. Åh, vänta, jag tror vi kan ta kaka. Nej. Vi har kaka. Men det var här för vatten. Jakob, kolla, det är ett rum. It's a me, står det här. It's a me, står det. It's a me. Hoppa ner, se vad det står. Se vad det står. Det är ingenting. Ja, ah, ja, fortsätt då, kom. Vänta, vänta, jag vill hit. It's a me. It's a freaking... Vad heter det när det är så här hemliga saker? Easter egg. Ja. Påskägg. Oj, det låter så coolt. Wow, vi går fram hit. Ett bibliotek. Nej, jag gillar inte det. Nej, ingen ingång till digga, fan. Ja, det är bättre än bibliotek i alla fall. Diamond room. Fuck that shit, jag lever på dirt. Shit, alltså. Minecraft room. Åh, oh, nej. Nej, vi fortsätter. Va? Laboratorium. Fan, ingen jävla... Laboratorium. Research into... Alltså. Mushroom. Ah, I see what you did there. Det är reaktor. Åh, åh, får vi gå in? Där går vi in. Odd item storage. Here it is. This... Nej. Cake storage, fick. Men what the fuck? Fast cake storage. Varför kan vi inte gå in dit? Ah, ja, vi går in. Jag vill leta sönder dörren fast vi får gå in till det. Okej, vi går in hit. Sorry for the mess. Jag känner... Förlåt att jag stämmer på. En kista med ingenting i, ja. Åh! Oh! I mean, nej men... För jävla mess. Ingenting. Fattar inte. Ja, men det är ju massa spindelnät. Det är fett sexigt här. Ja, förstås. Ja, det var där man kom. Att TV4 var det här designat. Hoppas jag inte bara sålla på massor med redstone. Ja, redstone. Åh! It's all over. It's dangerous to go alone. So take it. Ja, det är ett Zelda quote. Hur kan jag alla quotes? Vad är det vi ska ta för sen? Där är kistan. Åh, oh, nej. Åh, pillar jumping. Åh, oh, nej. Eller? Ja. Vänta, var ska vi då? Här. Tror jag. Eller, det funkar inte att hoppa upp. Vänta, var ska vi då? Eller, Jakob, jag kan ta kistan. Kolla vad jag har. Du då? Flinten stil. Vänta, jag måste upp dit också. Nej, det bara... nej, vänta. Här borta kan du ta bort ull ju. Kolla. Ja. Dun, yes, jag behöver inte hoppa. Ja, vad bra. Jakob springer in i elden. Ja, just det, det är ju... Ja, men vad fan. Peaceful. Vi kan ju fortfarande dö, fattar du väl? Jag som litar på dig, Fredrik. Herregud. Now let's go back to testing. Ah, okej. Okay. Ja, vi måste gå in så att han kan... Komplicerade test, ja. Ett, två, tre. Kör! Hej då, Jakob. Sayonara. Åh, oh, jäklar av allting. Åh, oh, jäklar, vi tog nästan. Så. Åh, oh, stäng. Nej. Ah. Nej. Vänta, vi måste hitta musiken så det blir läggdags. Nej, men... Nej, men change. Oj, det blev natt helt plötsligt. Oj, då. Hur? Oj. Tur. Åh, oh, jag spammar så jag blev disconnected av servern. Så, tja, jag är tillbaks. God natt, timing alltså. Okej. Okay. Ett. Vad står det här? Well, here it is. Test 1. Oh. Don't you like the look of it? Åh, jag tycker det är jättesnyggt, ska du veta. Perfection. But you probably don't care about it. Jo, det gör jag. Det är första perfektion. Oh, yeah. Om det hade varit snyggt hade inte jag spelat det här. Nej, hade vi disconnected på en gång. Okej, det här... Åh, nej. Nu börjar det bli svårt på riktigt. Vi som var så glada när vi lyckades klara typ såhär noob stages. Kolla, man kan öppna där det. Aha. Nej, vänta. Men här är ju massa grejer. Borde inte det vara... Men jag vill se om jag kan hoppa förbi det. Är det här typ menyn eller något sånt där? Men nej, varför kommer jag hoppa förbi det? Jo. Man kan nog hoppa här, Jakob. Nej, det är omöjligt. Jo. Kolla. Så. Okej. Okay. Jag tror inte det där var meningen. Brilliant. Okej, vi fuskar. Det kanske bara var massa random grejer i vägen. Fan, vi går. Alltså, jag tror bara seriöst att det där bara var för att psyka oss, liksom. Oj. Ah, vad men vad fan? Jäklar vad duktig jag är. Ja, men jag tror seriöst att det bara var för att störa oss. Typ. Oj, det blev natt igen. Oj. Shit. Natt. God natt. Jag såg på en alldeles blå hus förut. Det var inte lika bra som jag kommer ihåg det. Look out for the squids in the water. Shit, the bläckfiskar. Ah. They are evil. Someone's trying to let the... Ah, yeah! Okej, läs. Okej, de... Someone's trying to let them squirt gasoline instead of ink. Oj. Shit, istället för bläck, alltså. Oj. Och nu har de transformerat till järnätande
bläckfiskar, jag höll på att säga zombiefiskar. Yes, yes. De tror att genom att äta hjärnor så blir de smartare. Men just nu är de så hungriga så de skulle kunna äta en Octorok. Vad är det? Vi har ingen aning. Nej, det låter läskigt. Det är som en stor bläckfisk eller en maträtt. Ja, det är säkert japanskt. Mm. Ja, till... Ja, vem bryr sig? Ja, vi behöver inte vara rädda. Japansk kultur kan ta sig. Vi bryr oss inte om er mat. Jaha, vem vill vara hamster och springa i banan, Jakob? Jag vill vara hamster! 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 Ja, varsågod och gå och vara hamster, Jakob. Nej, vad läskigt. Okej, var ska jag gå? Jag tror att du kanske ska Här. Okej. Ja, men hamster. Hamster. Gör någonting. Jag är F1, okej. Ah, vad gör du, Frick? Okej, bra. Det här är bra. Okej, tryck igen på någon annan. Jag släppte den, okej. Okej, gå på tvåan. Typ. Nej, okej, inte tvåan. Okej. Ta ett igen. Vänta, jag ser till när du tar nästa ju. Ja. Trean. Okej, okay. Jag kör så här snyggt mode nu. Ja, det där var bra. Ja, det var bra. Okej, vänta, jag ser till igen. Upp på den vita kanske? Ja, jag kan inte ta mig upp där, men tryck på ettan då, till exempel. Vänta, jag tar tvåan först. Okej, det där är bra. Ta ettan då. Stå inte där så du blir mosad. Okej, ta ettan. Bra. Ettan. Okej, vänta. Vänta, Jakob, gå vidare. Gå dit. Mm. Ja, där. Så tar jag... Vänta, gör så en gula... Vänta, tryck på ettan. Okej, vänta, gör så där igen. Det där var bra. Det där var bra du gjorde förut när den här försvann. Så där, okej. Fan. Där kan jag inte ta mig upp. Okej, vänta, tryck på... Ja, det där. Vänta. Perfekt. Vänta. Här borde jag kunna hoppa. Det är för att det är tak precis ovanför dig. Ja. Fan. Vänta. Jag vill inspektera på honom. Får se. Det är bara de gula som går att röra på, eller hur? Ja. Inte alla gula verkar det ju som. Nej, men bara de vita går inte att röra på. Men det är ju... Vänta. Tryck på ettan igen. Det här är ettan. Mm. Nu släpper jag. Jaha, tryck på tvåan. Tvåan, då försvinner den där, då. Ja, vänta, tryck på ettan. Mm. Vi och behöver... trean, för du vill ha öppen där bak. Eller? Ja, exakt. Mm. Alltså, hur annars ska jag kunna göra det, liksom? Oj, jag råkade släppa trean. You kill me. Ja. Så. Men, vad fan, kolla här. Du ser ju. Ja, jag ser hur det är. Vänta. Åh! Oh! Vad hände? Nej. Nej. Okej. Gud, tänk jag. Om du... Men ner. Är det så att jag kanske ska komma eller någonting, eller? Ja. Finns det någonting för dig att göra? Ja, det kan det vara. Mm. Det kan det vara. Nej, jag tror inte det, som du bara en spak. Vänta, ta ner. Vänta, Jakob, jag kommer också! Ja, det låter ju bra. Jag tror faktiskt det är omöjligt för dig att ta dig in också. Ja, det är det. Oj, jag blev mosad. Ja, varsågod. Gå in. Nej, Jakob, du får se det härifrån där, okej? Okay? Ska jag göra då? Ja, ska jag testa? Ja, kolla därifrån och se hur det är så jag ändå kommer på någonting. Mm. Ettan för att ta, för att få mig upp. Så trean nu då. Oj, ja, bra. Nej, vänta. Ja, så är jag. Ja, men jag ska stå kvar. Okej, förlåt. Ja, ta trean. Jag glömde bort att man inte bara skulle trycka. Okej. Ja, det där var ju ett problem kanske. Vänta. Aj. Nej, vad gör? You're killing me! Ettan. Så, ta trean. Okej. Jag går in hit, ta tvåan. Okej. Ser du problemet? Vänta. Om vi tar ettan här då. Eller trean. Vad händer då? Då öppnas dörren och den här åker upp där. Finns det inga möjligheter för att avancera?
Nu är vi tillbaka nu. Det visar sig att du får ju bara försöka hoppa precis rätt tillfälle som inte såg i huvudet i taket. Mm. Jag, det jag gjorde var inte sprinthoppa. Aha, men jag försökte ju sprinthoppa bara för att komma så långt som möjligt. Okej. Okay. Gå på de här... vänta, vad händer om du tar trean då? Jag testar alla nu. Det där. Och trean är det. Okej, okay, så då 1, 3, 2. 1 då. Kan du ta dig upp till den? Ja, så där 1, 3. Där, eller? Det där är 2. Ja, 3. Förlåt. Vänta, ta 2. Ja, jag testar 2 för att se vilka som känner. Ja, men du kan stå. Okay, du kan stå på den som är i mitten liksom. Ja, precis. Så där. Och sen tar jag den. Mm. Och då tar du upp, eller hur? Ja, vad händer ja. Du om du trycker på dem? Det där är 1. 1, ja. Det där är 2. 3. Det där är 3. Ta 1. Är det 2 menar? 2, eller hur? 2. Ska vi se om jag kan sprinta, eller? Ja, exakt. Vänta. Åh! Oh, den där ska vara ute. Och samtidigt som jag sprintar ut ska du ta 3:an. Så att jag kan landa på den där lilla plattformen där nere kanske, eller? Okej, okay, okej. Okay. Ja. Mm. Pröva. 1, 2, 3. Tack. Ja, det gick. Okej. Nu ser inte jag vad som händer. Nu är det en grej iväg. Men det är en guldig här, Jakob. Här också. Ja. Det jag står. Det här händer inget. Inget. Ja, nu försvann den. Nu kan jag hoppa vidare. Här är spaken, Jakob. Ja, yeah, dra i spaken, kronk. Oh my. För mycket så här Cusco, eller? Cusco är fett bra. Det är ett bra program. Ja, herregud. Det är fan bra. Det är klassiker. Som Jakob, kan du trycka på 2:an så du kan släppa ut med det? Ja, vänta. Jag råkar hoppa ner i vattnet. Förlåt. Alltså, Jakob, inte det hållet. Vänta, jo. Inte det hållet. Det här är pussel i sig. Men du ska ta mig upp då. Stegen upp därifrån du hoppa om du åker åt andra hållet. Ja, oh, där. Ja, den där stegen. Ah, ja, den stegen som den andra stegen som inte fanns. Okej. Okay. Ah. Okej, okay. Vad är det för då, Fredrik? Alltså, du skulle trycka på knapp pressure play 2 så jag kunde komma ut och istället springer du vidare utan mig. What the fuck? Ja, jag var skadad, Olivia Levin. Nej, men okej. Okay. Och 3. Jaha, du måste ut. 3. Okej, förlåt. Jakob! Jag tryckte inte på 3 när jag sa det. Jag tänkte, oh, förlåt, förlåt mannen, förlåt mannen. Jag trodde du hade fågel. Okej. Jag tar höger, alltid. Tänd inte eld på någonting nu, Fredrik. Jag ber dig, tänd inte. Nej, jag ska... Det brinner, nej men... Oh my god! Ah, no! Ah, shit! Shit. Ah, slå mig så det försvinner, nej men... Ah, I'm going to die. No. Okej. Okay. Okej, okay, jag tar den här, jag antar att det... 1, 2, 3. Ah. Ah, ah. Nej men... Men, om vi kunde sova! Åh, oh, det är makalöst. Shit, vi tog ett helt dygn på oss att göra... Ja, vi tog ett helt dygn att avsluta det här. Ja! Okej, okay, yes. Vi kör ett till. You're so pro. Ett till testchamber fan alltså. Ja. Oh. Okej, okay. Test 3. Pröva att... hitta rätta vägen till slutet. Åh, oh, fan, det är jävla nej, det är labyrint! Nej! Soul searching. Okej, okay, så vi ska hit. Vi går och försöker ta oss runt. Jag vill helst... Såhär standard lathets... Vänta, är dörren seriöst öppen? Nej! Ja, va? Dörren är vänd åt fel håll, det är det, eller? Ja, den är åt fel håll, okej. Okay. Vi fuskar inte. Nej, jag vill inte... Vi hade kunnat fuska och bara skippa. Jag vill göra sådär jävla labyrint, men... Åh, oh, fan, vi kunde ju fuska, men vi bara sumpa chansen. Vi är goda människor, vi fuskar inte. Ja, vi gör så här nu till och med. Nu kommer vi fan inte ut levande. Nej, alltså. Åh, oh, nej, alltså, vi måste göra så här, nu är det farliga grejer. Ska jag gå där nere och du går där uppe? Ska jag säga åt dig hur du ska gå, eller? Nej. Vadå, kan du göra det? Ja. Ja, jag säger dig. Okej, okay, sen finns det knappar för mig att trycka på. Åh, oh, shit, då ändrar man som ett dörrar också här. Så. Jakob, här. Vänta, måste vi prata också? Tryck på en knapp. Ja, tryck. Ja, bra.
Tryck på en annan nu. Samma. Okej. Bra. Återvändsgränd, tryck på den igen. Ja. Tryck på den igen. Så, tack. Okej, okay. Jag kanske bara ska vara redo att trycka, kanske. Tryck igen. Okej. Fan, jag vill inte ta någon jobb. Okej, okay, tryck igen. Vänta, Jakob, du vet innan du trycker, du kan ju se mig. Kan du se vilken väg jag ska ta? Mm, jag ska försöka se dig. Jakob, fel sida. Ja. Jag står här och hoppar. Okej, okay, där. Det är ingen återvändsgränd. Fortsätt. Mm. Alltså, framåt. Ja. Ja. Ta, det är en dörr här, så. Så där, ja, tack. Ja, exakt. Det är ingen återvändsgränd. Här är en dörr. Så. Vilket håll här? Jag kan ta, antingen ta vägen här, det är nu. Inte uppåt i alla fall. Eller vänster, eller uppåt för dig här. Inte dit, inte dit. Okej, den andra. Spindelnätsvägen. Ja. Vänta, ska bara åka igenom spindelnätsvägen. I'm teasing you. Oh, fan. Herregud, ja, så är jag. Tack. Dörr här. Nej, eller? Eller här. Den, tror jag. Nej, den är återvändsgränd. Okay. Den andra. Se till, nu. Okej, okay, då är jag här. Antingen dörren här. Jakob, den, i... vänta, jag kollar, ja. Ja, ah, den är rätt, den. Okay. Bra. Jaha! Den kunde också ändra. Vad bra, då har den så här gjort det lite enklare. Du måste pusha dig igenom där. Så. Det är bara gjort för att förstöra den, liksom. Ja, som man liksom råkar ta fel. Vänta här. Är dörren här? Är det återvändsgränd? Nej, det är fel. Och sen finns en dörr här. Den är också fel. Och den här då? Den är rätt. Nej, det var återvändsgränd. Den var fel. Okej, det var fel. Vad dum jag. Jag hoppar runt så jag kan se vart jag är. Ta den här dörren då. Den är också återvändsgränd. Jaha, fast det var alla dörrar då har du sagt återvändsgränd. Vänta, okej, ta den som inte var. Ta den som du inte kollar på. Här då. För den här frågan. Jaha, där var det inte. Det såg ut som att den var... Vänta, Fredrik, du är precis vid slutet. Du är precis... Det såg ut som att den liksom var vi kan. Ja, jag gick aldrig igenom. Det såg ut som att den liksom var vi kan. Aha, det fanns någon väg, men... En spak. Okej. Okay. Nu går jag ner. I'm going down. Jag hoppar också ner och ser vad som händer då. Alla dörrar kanske öppnas för dig, eller? Jag tror det. Nej. Elden är ju borta, så det borde ju vara redo. Nej. Det, kollar. Ja, men vi har ju klarat det, så. Ja. Vänta, jag kommer hit och ser hur det ser ut. Jag öppnade ju dörren, eller hur? Mm. Det måste jag ju. Tack. Där öppnade du åt mig faktiskt. Ja. Var är du då? Här, jag är bakom dig. I'm behind you. I got you back. I got you back. Bokstavligt talat. Fan, vi kör till. Vi har ju snabbspolat så jävla mycket. Ja, okay, jag tror att vi borde få gå igenom. Vi förtjänar det. Jag kanske råkar lämna spaken i fel läge eller någonting. Gjorde vårt bästa. Ja, precis. Vänta, så här är vi inte så. 1, 2, 3. Oh. Jag tror inte att det skulle vara ganska roligt om vi inte ens behövde göra det koordinerat och ändå försöka göra det. Det behöver vi säkert inte. Vadå bara så alltså på nätterna? Det är ju natt, herregud, Frick. Gör det. Jag sa, det är ju natt. Ja, men det är ju natt. Ja, jag sa ju, det är ju natt nu. Så, ja. Natti. Dåligt skådespeleri. Okej, okay, nu det kör vi. Det är ju natt nu. Det är ju natt nu, Fredrik. Åh, oh, vi gör så bra ifrån oss. Oh. Tost. Det är så bra så vi fuskar oss igenom allt. Ja, jag vet. Ja. Men vi behöver inte oroa oss längre. Han gillar oss. Oh, I like you. The sexual way. Totally. Människor säger att de inte har någon smak. Eller att jag inte har någon smak. Men jag gillar det. Men sluta, har han smakat oss också nu? Det är som han Nalle från Blå huset. Folk som inte är födda på 90-talet kommer inte förstå det där. Men... Och Jakob, kan du hoppa på den första knappen där? Oh no! Jag failade. Fan, vi kommer aldrig klara det här. Jag är så jävla dålig på att hoppa. Ja, kolla, för då kan jag hoppa vidare till en andra knapp. Ah, teamwork!
Okej. Okay. Så hoppar jag igen. Ja. Så. Så. Snälla Jakob. Ja, jag klarar. Snälla. Och. Ah! Och failade på det sista hoppet. Just det, ull, det fick jag förstöra, ja. Ja. Jag som har den här. Mm. Så det brinner. Du behöver inte förstöra, ja. Aj, det börjar brinna på stenen runt om också. Det är en dålig effekt. Jag skojar bara. Jag skoppar ner vattnet och släcker elden. Ja, så fint. Hoppa om här. Finns det en spak, eller? Det är 4 pressure plates. Ser inte att jag behöver ha sönder ullen också. Nej, men Frick, jag tror faktiskt att jag måste ha sönder ullen också. Kom. Fan. Nej. Ja, men vänta. Ska jag sönder ullen bara? Nej. Jag kommer, Jakob. Vi är klara på det bra sättet. Okej. Legit, alltså. Sådär. Så fucking legit, alltså. Oj, gangster. Så måste vi stå samtidigt. Varsågod, Jakob. Du får den där av mig. Tack. Okej, så får vi samma grej igen, va? Tack, senorita. Vad ska jag? Senorita är det. Oh, no. Senoritard. Senoritard. Fuck, varför min FPS på 30? Nu gick den upp på 100. Det känns legit. It's a miracle. Mirakel. Ett mirakel som kallas kärleken. Ett mirakel. Åh, fan, jag hoppar för långt. Ett mirakel som kallas kärleken. Ett mirakel. Fan, jag tror faktiskt att vi skulle kunna gjort det bättre ifrån oss än vad de gjorde. Nej, Jakob, vi måste börja om för att ramla ner vattnet. Ah, okej. Okay. Vad roligt. Okej. Okay. Okej, okay, bra. Så. Snyggt. Jag glömmer alltid bort att jag hoppar flera gånger. Så jag stannar liksom. Ja, jag stannar bara, okej, okay, Frick, gör någonting nu. Ja, men det här är inte så svårt om man tänker lite logiskt som vi gör. Nej! Just det, Jakob, du kommer... Nej, du kommer inte över. Nej. Alltså, om man tänker lite logiskt som oss, då är ju de här pusslarna inte direkt av en utmaning. Om ni vet vad jag menar, alltså. Ja. Alltså, det är rätt som en plätt. Okej, okay, den här gången klarar vi det, Jakob. Den här gången gör vi det, kom igen nu. Kom igen. Nej! Jag ska stanna kvar där, stanna kvar där. Just det, vad fick jag tillbaka? Det hade inte jag behövt göra. Fair play, liksom. Så. Nej! Jag har hoppat 2 gånger. Okej. Okay. Vad dålig, vi failar på en gång nu. Åh, nej. Okej. Okay. Okej, bra. Det är torcherna som är i vägen som liksom gör så att... Du kommer in i dem så du så blir... Nej! Jag ramlar ner! Jakob! Nej, vad dålig är vi. Alltså, jag är inte säker på att vi kommer klara det här att de nästa 2 episoderna, så... Pausa det här, nästan. Nej, det gör vi inte. Nej, det här är faktiskt guld, alltså. Det här är guld värt. Oscar. Ja, vi borde få Oscar för det här. Eller, ja, vad tycker ni? Något form av idrottspris nästan. För de här tappra hoppen som utförs. Utan någon form av skydd, säger jag. Vi har finkläder. Nej! Bara. Nej! Nej! Det är Jakob! Den står kvar. Nej, så du kan inte stå. Oh, vi ska behöva lite typ en stylte eller något. Fast det blir ju pris som... Man blir liksom sämre och sämre ju fler gånger man gör det. Nej, eftersom du hoppar. Ramlade på den första 2 gånger. Men, okej, okay, det var sämre. Nej, hoppa inte ner då. Jag kunde... Nej, just det, jag hade inte behövt det. Du får påminna mig om det tidigare, Jakob. Måste man springa på sista gången, eller? Det... Nej, vad fan? Hopp som alla andra, Jakob. Det här går inget bra. Jag tror nästan vi får spola upp det här. Nästan. Ja, faktiskt. Ja, vi gör det. Och så lägger till... just det, skulle hoppa över det. Jag laggade det. Lägger till lite gullig musik. Ja. Eller typ såhär, 48 000 försök senare. Nej, just det, jag måste tillbaka också. Ja, men vi har ju såhär bobmontage typ på när man bara ramlar ner bara... Ja. Eller hur? Och så bara... Nej, jag ramlar ner på en gång. Fan vad... Åh.
Är du redo? Ja, jag hoppar och... Ja, just det. Kör då. Åh. Försiktigt! Nej! Nej! Åh, nej. Fan, nej men, nu är det inte så roligt längre. Nu är det bara... Nu är det pinsamt, Jakob. Nu är det inte så kul längre, nu... Det var så lite småroligt i början, som han var pinsamt dåliga vi, alltså, nyss. Nu är det liksom, fan. Fan, det är seriösa grejer liksom. Serious shit, alltså. Nej, men nu du försöker verkligen. Nej, jag försökte springa för att inte missa. Ja. Nu allihopa ni som kollar, här blir det ödets hopp. Den här gången kommer vi klara det, tack vare den episka musiken som är i bakgrunden. Okej, nu kör jag. Är du redo? Jag kör. Gladiatorer redo? Nu kör vi! Jag känner musiken i bakgrunden. Nej! Ja, ja. Vänta, vi gör det. Vi försöker en gång till med episk. Som sagt var, den episka musiken hjälper oss. Okej, okay, episk musik, nu kör vi. Nu kör vi! Ja, just det, skriva. Ja! Ja! Nej, just det, det är jag! Åh nej, jag kommer fejla. Åh nej, vänta, sådär, nu blir min FPS. Drabbar inte det. Hoppa, hoppa! Åh! Jag klarar det! Nej, jag tar den på mig själv. Jag dör så här. Ja, nu. Åh, jäklar, det var den episka musiken, alltså. Det var den musiken, måste jag erkänna. Detta är ett bevis på hur bra jag och Jakob är på Minecraft. Ja, när man lägger manken till, då går det. Då går det. Okej. Okay. Yes! Händer någonting? Ja, jag tror dörren öppnades. Okej. Okay. Ja, sen måste vi göra någonting mer, så vi får börja om. Ja, eller hur? Eller vi hoppar tillbaka så. Det vore lite kul faktiskt. Alltså se. Jump Quest, jag gillar inte Jump Quest. Eller Jump Quest, Jump Fast. Vänta, Jakob! Jaha, Cobblestone Bro. Ah, I see what they did there. Säg inte att vi måste tillbaka. Men ska vi inte stänga lavan idag också? Säg inte att vi måste trycka igen för att ta bort lavan. Nej, men det borde ju. Nej. Vi springer fan bara. Jo, men seriöst, vi måste nog göra det. Jag är seriös, Jakob. Nej. Inte. Inte två gånger. Nej! Nej, du blir för inte en stil! Nu kan vi inte klara någonting, Jakob. Nu får vi stå sönder det för hand. Om det inte är mot någon... Om det inte är helt random skulle du ploppa upp en, utan någonting spånigt. Ja, vänta, Jakob, var tyst nu, okej? Okay? Okej, det hände inget, vad fan. Nördgasm i onödan. Oj. Post. Va? Nej men oj. Nej men shit. Vänta, jag blev creative, Jakob. Jag vet, det är ett mirakel. Blev du också? Ska vi pröva att gå på pressure plates och se vad som händer då? Jaha, även så. Jag är redan här till och med. Ingenting hände. Men oj, då kommer jag hit. Oj, oj. Ja, alltså. Host. Notera hostet. Vänta, så still, Jakob. Gör det här gliden simple. Sådär, jag klipper ju bort det, så det ser snyggt ut. Ett mirakel. Vänta, när chatten försvinner så startar jag igen. Bara ditt namn inte med i skärmen, så är det bra. Öster. Ja, men oj. Vi blev survival igen. Hur gick det här, tur vi har idag. Alltså. Det känns som att den här lavaväggen bara var ett stort fuck you, liksom.
såhär, ja, alltså du lyckades ju, men du får ändå inte gå förbi. Jag tror verkligen det tog mer än 10 minuter att göra, så. Det är säkert. Ja. Fast, ja. Ja. Så dålig är vi. Nej. Oj, oj, oj. Oj, det var natt. Det tog kanske... inte vi som är dåliga, det spelet som är avundsjukt. Det där tog säkert 2 nätter att göra faktiskt. Ja. Men. Wow, 5. Test room 5. In the test you'll have to run pretty fast. Och vi måste springa snabbt. Han slår vad de är för långsamma. Vi är inte för långsamma. Du är för långsam, dator. Ja, jag undrar om du blir snabbare om jag kastar en pinne. Det tror jag inte. Gör inte det, det snälla. Det tror jag att vi blir. Åh, spring! Spring, spring, spring! Ja, men Jakob, vi måste ju springa synkat då kanske också, eller? Ja, alltså du springer samtidigt som jag. Herregud, du kan inte det där med snabbhet alltså. Förstås så är ju jag Kisaru, så jag har ju någonting för snabbhet. Ja, men du har ju... Och ni har sett på One Piece alltså. Okej. Ja, men du borde ju springa in för vi hann inte slakna ner. Du bara springer utan mig! Frick, jag har kraften hos ljus. Jag kan göra vad jag vill. Okej, slut med One Piece-referenser nu. Ja. Okej. Kör! Kör! Spring! Okej, oj. Vad hände med min flinten stil? Jag kunde helt precis slå bort ull. Som jag inte borde ha, så jag droppar den. Ja. Så. Jag har ingen flinten stil heller, så. Nej. Vänta. Sådär, ja. Nu kan vi gå vidare, hörru. Hur? Vad var det som öppnades då? Dörrarna till målet. Nu måste vi bara springa. Vänta, hur vi ska ta oss fram. Så ser du hur vi ska ta oss fram dit, ja. Här, så här, kolla. Ja, kunde man hoppa där? Jag trodde inte det. Apparently. Nej! Jakob, jag undrar om det var för att jag knuffade dig eller om det var för att du var dålig. Åh, jag har fått också det! Jag tror att det var för att du knuffade mig. Jag tror att det var för att vi är dåliga. Nej, jag tvivlar på det alltså. Hardcore parkour. Åh! I made it. Epic jump. Jag tänkte att jag slå ner dig så att du fan, ramlade. Fan, idiot! Nej, vad gör du Frick? Du kan inte bara slå mig sådär. Slagsmål. Omotiverat. Ha, jag åkte det före dig nu. Va? Nej, det är ändå synkat. Nej, det är... Nej. Du förstörde illusionen. Nej, men Frick, vi måste sova ifall att vi dör. Men, vi... okej då. Inte game, men då säger... Time set minus 10 000 tar vi. Ah! Åh, nu blev det då igen. Vänta, förresten Fredrik, det här kan vi klippa bort. Men du vet den här Skype-grejen, har du gjort så att den syns i skärmen? För om du inte har gjort det nu så kan du ta bort den. Nej. Okej, bra, det var inget. För jag hade den framme, så... Ja, okej. Test nummer 6 nu då. Det var med lyckonummer, jag undrar varför. Sex. Han antar att vi kommer vara oturliga då. Han försöker inte vara elak, men alltså, han bara testar våra sociala... Kompetenser? Ja. Eller våra sociala kompetens, eller vadå? Nej, jag läste inte. Och sarkasm. Jaha, alltså, resilience. Okej, bla bla bla. Okej, jag går hit och kollar in i hålet som jag fick. Ah, hål. Mitt hål är annorlunda. Kan du ens gå in i ditt hål? Nej. Ja, men det fanns ju en stege på din sida här, Jakob. Ja, okej. Ja, den kan ju ha någonting med det att göra, men... Nej, vad är det här för läskigt pussel då? Vad tror du det är? Nej, det är pistons! Vänta, jag vill också kolla. Okej, piston pussel. Gå tillbaka, Fritz! Gå tillbaka! Nej! Gå tillbaka! Fy! Skäms! Skäms! Men, det här är fusk! Jag bara kollar hur det ser ut! Väck! Okej! Väck! Men, jaha, vänta, det är så jag kanske kommer till min också. Genom att klättra upp för den här om det går. Men det finns ju en pressure plate här som jag ska trycka på. Ja, kolla din creeper i taket. Men Frick, kolla, det finns en pressure plate här, gör den någonting? Vänta, får se. Det är ju bara de som rör på sig, det hör man ju.
Ja, jag har ju ull, men det var för men där ja, men borta, man borde kunna ta skada, tycker jag. Ja, vi kollar. Med ulldropparen, den skulle du inte ha. Nej, jag kastar den i lavan. Det var bra idé. Oj, vi kollar dörrarna där borta. Ah. Varför är det som med varje dörr? Det är lite tråkigt, tycker jag. För man kan ju faktiskt bara fuska på många banor nu. Jag tror faktiskt att vi skulle lägga ullen där. Nej, men egentligen ska man inte ha ull. Man tänder ju eld. Nej, men det känns som att det är ett block man ska ha, liksom. Förstår du? Nej. Så, vi skår inte. Ja, men kolla. Pistonsen här. Ja, vad gör de då? Alltså, de kan ju knuffa runt blocket. Om ha, det vilket block? Om det är ett block här. Men det är det inte. Fast de kan inte knuffa det så bra. Så Jakob, jag kom över. Jag kom på hur man gjorde. Aha. Här, vad händer nu? Vänta, vad? Okej, vad händer om jag gör så här? Vänta, Jakob. Gör ingenting, förändra ingenting här. Gå bort från den där. Vad händer nu? Kolla runt i omgivningen och sönder märken och skillnad. Ja, kolla. Är det ingen skillnad någonstans? Jag tror inte det. Kolla nu då, Jakob. Men Jakob, gå till... Det är bra, vill... det är bra om du kan se allt. Okej. Okay. Vad händer för dig då? Ingenting, jag bara går på en pressure plate. Okej. Okay. Säker på att det inte händer någonting alls för dig. Jakob, du får gå dit och trycka så får jag kolla. Okej. Okay. Varför kan jag inte komma över här? För att du ska här klättra upp till toppen av stegen och ställa dig ovanpå den och hoppa därifrån. Ja. Ja, det är inte jag så bra på. Va? Hur kan du inte ställa dig på toppen? Det är bara sprinta sen. Kolla. Aha. Sen då? Ah, då hoppar du bara in i rummet. Okej. Jakob! Och sådär. Aha, men här finns ju jättemånga olika pressure plates. Två. Vänta, där, här kommer det vatten, händer... här är ju vatten, Fredrik. Ser du inte? Fan, jag gick på den så här ringet. Nej, vi jaha, nu kan jag leda strömmar här. Ja. Okej, vad händer när jag kör då? Jakob, jag vet vad du ska göra. Okej, vad ska ut därifrån. Mm. Och så ska du hoppa in där genom vattnet, upp i nästa pistonpussel. Här inne? Inte där, där man faktiskt kan komma in. Ja, ah, okej. Okay. Så, kolla, gå på pressureplaten där. Okej, okay, den. Vänta, gå bort från den. Sen ska jag ner här, eller? Det beror på, vad är det där nere? Här, oh, nu har lavan blivit till sten. Har den? Obsidian. Eller obsidian, det är det jag menar. Okej. Okay. Det här är en undervattensgång, jag går igenom här. Ja, visst, jag kommer med dig. Ja, här. Står det här. The companion cube would never desert me. Desert! The companion cube would never lie to me. The companion cube does speak. Rest in peace. Jag tror det här är ett easter egg. Superstitions perceiving. Cake, cake. Det här är värsta easter eggen. Okej, okay. Vi hoppar ner då. Men bra, jag är så bra på att hitta easter eggs. Alltså, lite Portal-inspirerad map skulle lite. Jag ju kanske... Det är väl i princip alla pusselspel. Nej, det är ju inte så här. Pusselspel kan ju vara stora grottor och allting vad som helst. Det har du rätt i. Nu är det ju testchambers. Ska vi in här nu, eller? Ja, vi går in. Det är någonting mer vi säkert saknade, som saknades, men... Nej, men vi gjorde ju allting. Men innan vi går vidare här nu så tar avsnittet slut. Ja, det är. Fuck you. Vad gör du? Fuck you alla som tittade, så ses vi nästa gång.